Jag blev frälst i ett Israelmöte. Jag var på när någon pratade om Israel, att Guds folk, egendomsfolk, hade vänt hem till Israel. Lite förstod jag som 14-åring att ett decennium senare så är det fullständigt kaos i vårt land och i Europa. Judar är rädda för att bo i Sverige. Judar är rädda för att bo i Malmö. De är rädda för att bo i Frankrike. Och jag undrar, vad är det? Jo, det är ett gammalt spöke som har funnits ända till Moses skulle dödas i Nilfloden och kasta pojkar. Det är antisemitismen. Vi som kristna måste, jag säger måste, stå upp för detta emot den här demonen som det verkligen är. Där människor blir hatade för att de är födda till judar. Det är inte rätt. Vi har sett fruktansvärda konsekvenser av detta, hur det började i Tyskland och slutade i katastrof. Låt inte detta ske igen.